Enfield One taxade bara. Du kommer se mig passera så du vet när du ska röra på dig. Hello. Mhm. Så. Okej, okay, jag tror att jag är redo att taxa. Yes, det är bara för att följa. Nej. Julbromsen. Ja. Ska jag vänta till efter er eller ska jag hänga på de andra? Ja, men, häng på mig så... Jag tänkte bara sånt här. Jag var redan att ställa in knapparna här nu. Du har ju... Du har ju ganska lång räckvidd så att du kan ju... Vänta på folk i luften. Oj! Var tog din Viggenplan vägen? Det... vad heter det? Det var ju inte inställt den här hotassen så det liksom, det var... Normalt sett så ställde du in den från början på den här rackarns... Ja, en av... Aj då! En av hjulen ovanpå. För jag var kolla om du kan reversera bort därifrån. Mm, ska prova. Perfect checking det. Enfield 1-2, hold position. Enfield 1-2, hold position. Enfield 1-2, hold position. Nej, jag tror att du har fastnat i snön. Enfield 1-2, hold position. Det verkar som det. Enfield 1-2, hold position. Nej, jag reverserar för själva muggar här, händer ingenting. Enfield 1-2, hold position. Gör så här, hoppa ur planet och så väljer du om din roll. Du går till escape och så väljer du select role. Sen så, nu kan du inte välja någonting annat, men välj spectator i en sekund. Sen så väljer du samma plan, sen så får du dessvärre göra om startuppen då. Springfield 2-1, okay. Hold position. Det går dessvärre inte att undvika. Springfield 2-1, hold position. Det är sånt som händer. Jag kommer stå här på banan och vänta. Det är egentligen ingenting negativt att härskapet här får lite mer tid att rensa. Men kom ihåg att ställa in den hotas också. Mm. Jag lägger min vänstersväng här och fortsätter mot waypoint 2. Ja. Springfield 2-1, been able to clear for takeoff. Springfield 2-1, Minerva, you are clear for takeoff when ready. Climb 3-0-2-9.37. Yes. Så ja. Men det är bara att du kör en startup och när du är klar så taxar du ut till banan. Mm. Jag gör mitt bästa här. Då håller jag koll på capen så länge. Just det. Till att de sköter sitt jobb också. Jag fick ligga på 70 grader, 10 000 fot. Uppfattat. Vad är fart? 459. Jag drar av lite. Mm. Så att, jag ser det, du är min klockan 6 nu. Ja, Springfield 2 vet om det, så Airfix är din flight lead. Det vill säga F-14 följer F-16. Ja, jag är på väg efter honom. Gott. Jag svänger in bakom den nakta F-16. Ja, det är Vision. Ja, vi sällt på dig. Ställer mig på banan så länge så... Mm. Vi kommer köra rot och start nämligen. Just.
Jag tror jag ser lite mignitan på radarvarnaren. Ja. Vi har en ungefär 40, 80, 100 miles bort har vi en röd kontakt. Sen har vi ytterligare tre röda kontakter in från vad blir det? Söderut. Också 100 miles bort. Är du på vägen att tanka här, Fix? Nej, vadå då? Har tankningsplanet precis framför dig. Jag ser ingenting i den här snön. Airfix, jag har en höjd på dig på 8000, det kan inte stämma. Nej. Runt där jag alltid ser, det bara kör startupen allt eftersom du vill få. Ja då. Det är lite grötigt på datalänken, ser jag. Men 08 står på det. Ja, cool. Vilken waypoint går du på nu, Airfix? På väg åt den som heter 2 hos mig, men jag vet inte vad du har för någon. Jag ligger på 70 grader i alla fall. Vi har identiska waypoints eftersom ni är samma grupp. Ja, men F14 kan ju bara visa 3 waypoints i taget. Ah, det visste jag inte. Men F14 bör hålla jag samman med F6. Ah, okej. Okay, nu ser jag Jag ser en bandit rakt förut nu. Ja. Har han både på egen radar och på länk. Ja, jag skryt lagom. Det är inte storleken på radarantennen som betyder, det är hur man använder den. Jag har faktiskt också den på radar. Men alltså, Airfix, ska inte du vara blå? Du är min... Jo. Och visar ni helt fel. Alltså, visar du är ju... Jag ser ju dig som blå, fast du är på väg åt något annat håll, va? Ja, men jag trodde... Jag tror jag tog fel på er. Och jag ser någon annan friendly framför mig. Men du säger att ni började att vara på min klockan 9. Så jag tror jag är på klockan 3, började tror jag. Ja, okej. Jag fattat. Jag vet inte riktigt vad det är för någon som är framför oss längre ner. Ja, det är enligt mina, det är fix, men det står ju fel. Alltså 8000 stämmer ju inte. Ja, men det kan säkert stämma. Det är radarhöjden är 8000. Aha. Okej, får man taxa försiktigt. Yes. Jag går, svänger lite. Ja, vi ser söderut. På dig. Hade du brännare där? Hade du efter? Nej, jag körde en flare. Okej, jag har inte riktigt på den här basen, men det... Det är lugnt. Hade vi ställt. Du tar... Du ska upp vänster upp i transportplanen. Okej. Okay. Jag fick så att du som flerar nu. Jajamän. Okej, men då var det där. Banan rakt fram. Okej. Okay. Kom ihåg, inte taxa för snabbt bara. Så. Nej, jag taxar så jäkla långsamt och sitter och petar på. Så, jag har en... Bugged 70 miles ungefär. Ja, jag ser dig. Ja, visuellt på dig, shooter. Gott så. Yes, jag hänger precis bakom er och började hjälpa till. Ni borde ha bäst lång räckvidd med Amrams. Ja, jag hittade en liten bugg i uppdraget, men förhoppningsvis kommer inte det påverka allt för mig. Jag sa att jag går upp i hastighet och går upp på 20 000. Jag har minst en till på klockan 1, lite längre bort. Ja, jag har 2 stycken på länk där. Han säger någonting om elfel här, men det... Runt i det. Patient. Jag skiter i det, precis. Mm. Okej.
Okej, okay, ställ om siktlinjesindikatorn till nav. Det är redan gjort. Det bör egentligen göras på banan av Klara, ja, okay. Men det borde inte skada allt för mycket. Gå på bromsarna. Ja, stoppen. Det vill säga håll in bromsarna. Vänta, ska vi se. Ja, jag står på bromsen. Yes, och så ökar du helt enkelt gasen till max. Kör vi nedräkning. 3. Nu går jag genom målen här. Släpp bara bromsarna så kör vi iväg helt enkelt. Japp, jag är bakom dig. Enligt min länk så har jag en friendly jagad av en hostile på väg från klockan 1. Ja, det ser ut så här också. Mm. Stämmer. Så ta den så får du gärna göra det. Så sluter vi upp bakifrån sen. Enfield 1-2 är flygning. Zon 2. Så täcker du mig, Vision? Det är till om du tappar visuellt på mig eller har problem att hitta mig. Men vi kommer inte flyga så mycket högre än så här. Ja, bug på en. Nej. Men vi kommer köra relativt låg insert. Ja, jag går ju på han som är maximil. Rakt framför mig där till vänster om det som du har låst på. Men maximil. Behåll du bug på honom så länge. Ja, ja visst. Jag tror den andra gruppen kan vara MiG-21. Det är 1 km till brytpunkten. Det kommer framförallt vara sträckan mellan brytpunkt 2 och 3 sekunder. Okej. Jag kan inte... Okej, okay, jag har låsning F5. Vad heter det? Autopiloten, för då ser den elfel. Okej. Okay. Du behöver sakta ner lite och det verkar som att dina landningsställe har lite problem också, men vi fortsätter. Landningsstället borde inte påverka dig allt för mycket. Nej, det är öppen nu, jag hade glömt det. Jag går på den andra gruppen, jag låser på en MiG-21 där, tror jag. Ja, det verkar som att ett av målet blev nedskjutet av en friendly F5. Ja, den försvann. Den var den du hade låst på, va? Ja. Risken är bara att jag har kommit förbi er nu, så risken är att den i gambit går efter mig också. Ja, men du, jag ser dig på... ligger på 22, va? Nej, jag ligger jämnhöjd med, så det är nu. Jag vill ta skott på den där nu, jag har visuellt, jag måste ta skott på den där nu. Du är inte i farozonen för mig, Nacky. Nej, det ska inte vara. Fox 3. Ja, fuck. Vad var det vi sa om motorn? Fox 3. Ja, jag skjuter på MiG-21 nu. Fox 1. Någonting är fel i elsystemet, för jag har ingen HUD heller. Då kan det vara generatorn som inte är på. Pröva att slå till generatorn. Alternativt kolla huvudström om huvudström är till. Så kolla generator och huvudström. Okay. Den jag tror vi får ett på samma. Det är tydligt en MiG-21 i visuellt i alla fall. Han börjar manövrera nu. Frågan är om vi missade det där, båda två. Jag menar, han bröt. Han dodgade min. Jag tar skott igen. Fox 3. Jag saktar ner lite, Fulmar, men hur gick det? Funkar det för dig? Nu ska vi se, jag ska bara se när kan... Huvudström och generator ner till höger under flotten. Kolla så att båda är tillslagna. Ja då, jag ska se. Ser det lite skott? Jag har visuellt pan än så länge om man inte dyker under molnen. Generatorn är på. Fox 2. Och huvudström är på. Vi ska se. Fan, han sticker ju ifrån oss. Ja. Snabbt flyger han egentligen. Åh, vad jag har bränt skott. Jag har... ytterligare en grupp, tre grupp på väg in här. Jag har fortfarande viss eld på det i alla fall. Ja, bara 4 sidewinders. Enligt min länk så är vi blandade med fiender, jag tror de är under oss. Ja. Jag har dig... Fox 3.
Ja, vi ser på dig. Jag täcker dig, Naki. Ja, jag håller på att dyka ner. Om vi ska se om jag kan se dem som är under molnen. Har din siktledningsindikator börjat funka? Vi ska se här. Den kom upp, men sen tappade den igen. Jo, men nu kom den upp igen. Ja, jag går tillbaka mot bandet. Men strömmen verkar vara på i alla fall. Bott, har du fortfarande elfel? Nej. Bott. Jag siktar in lite till så får du chansen att komma i kapp lite närmare. Mm. Ska vi se, jag tror att det är det. Fast nu står den på B1 här i alla fall. Står den fortfarande bara på. Ja, där är bandits under molnen. Jag är i en furball. Fan. Fox 3. Jag fick en mig av något slag. Jag på nästa. Jag fick en. Så som mig 23. Eller mig 19. Du kan rädda dig mig 19. Jag har en som passerade mig. Fan är de? Okej. 21. Jag är efter en vignitten under morgonen. Jag har fortfarande visuellt på mig fullmar. Ja, jag ser. Jag tror att det är det jag ser i alla fall. Det är det jag sett hela tiden, så det borde vara du. Yes. 8000. Men jag ligger bakom dig, men det är jag ligger här i alla fall. Yes, bra så. Så länge som du också har brytpunkterna. Nu är det 15 mil till nästa brytpunkt, så vi kommer ligga lagom. Vad händer? Ja, okej. Okay. Ja, oscillationer. Vad fan händer? Vad är oscillationer? Vad händer där? Fick världen? Ah, oh, shit. Nej, var någonting. Jag har en kötta på min tail. Där. Åh, oh, visuellt! Fox 2. Satan! Är ni också nere under molnen då? Ja. Fuck. Jag hade skott. Vår eskort är engagerad av fientlig jakt, så vi kommer att vara väldigt försiktiga i vår inflygning. Mm. Jag förstår det. Tappade honom. Förbannat. Du ligger för långt. Ja, du ligger... Du behöver fälla in alla dina ställen. Fast den fällde in dem alldeles nyss, tyckte jag. Ja. Det kan vara så att du fällde ut dem. Ja, du har ett skadat landningsställ, men strunta i det helt enkelt. Ja, jag ser det. Jag måste fälla dem här. Jag har flugit uppdrag med ett skadat ställ tidigare, så det borde inte... Jag hatar att de tar bort HSD när man väljer, håller på att välja vapen. Ja, jag vet. Jag ligger alldeles för högt upp, men jag ska försöka komma ner. Yes, för vi kommer gå ner på lågan här för att undvika fiendens uppmärksamhet. Jag hatar också att säga det, men det verkar som make-up. Tycker att vi behöver fler plan. De behöver fler plan. I don't. Ja, I don't. Skön. Fox 2. Flash mig 19. Vad fan tog... Fox 2. Där har vi lite happenings. Fox 2. Flash en mig 19 till. Okej, okay, jag har visuellt på någon. Är det du, Nack? Jag flög precis in i er grupp igen. Jag klippte två mig 19 precis. Ja, jag ser. Jag fick en bra vinkel. Jag ligger lägre än dig.
Ja, jag fick en bra vinkel på dem när jag kom in från sidan så. Men jag har slut på heaters nu, jag har bara sparrows kvar. Okej, okay, vi har en grupp 20 miles tror jag härifrån till vår öst. Herregud, vi har verkligen vetat The Hornets nest här. Vi, men det var rätt hårig situation, men vi överlevde ju allihopa. Alltså, men lås då? Vars är de? Nej, jag måste sticka. Jag måste sticka. Är ni på väg österut? Passerar jag dig just nu? Yes, det gör det. Du har full burner, så dra av på den så ökar jag helt enkelt. Ja, jag har gjort nu. Men följ, kör max mil mot blytpunkt 3 helt enkelt. Sänk höjden där har jag visuellt. Jag tror att jag har någonting fel i mitt navigationssystem, för jag får inte upp de här. Jag har betan fortfarande uppe. Gå till Actpos och tryck på B3. Ah, fuck. Actpos och tryck på B3. Check. Furball med MiG-21. Fick du upp rätt indikator? Det tror jag. Det står B3 där nu, så att det är... Den gula knappen är rakt fram nu. Jajamensan, nästan i alla fall. Ska... Bra, det kommer vara så att du antagligen kommer behöva ta den här brytpunkten manuellt, men det borde inte vara några större problem. Nej. Hoppas vi. Den jag hatar precis det, så fort man drar i spaken så bara kommer ner lite tuppar man också. Ut. Har jag någon av er låst nu? Jag drar på lite zon 1 för att komma ikapp, men... Tror ni det? Jag har låst. Jag löste av en 16, tror jag. Så det kan vara att... Nej, vad är det? 10 mil till. Ja, det var det jag låste till. Punkt 3. Navigationssystem fungerar alldeles utmärkt. Mm. Ska se. Så. Får vi bara hoppas att det finns inte så många ryska jaktplan i luften när vi kommer fram bara. Om man visionär fick såna kill skjutit ner, så det är lugnt. Har vi sålt på en bandit? Han är snabb, han försöker sticka. Fan. Vad är max range på en sidewinder? Fem miles i samma förhållanden. Aj då. Jag måste släppa den där. Det är som står som en i dogfight nu, eller? Jag måste släppa den där. Jag har tappat visual på dig, Fulmar. Du ligger fortfarande rätt. Vad fan är det jag har där borta? Jag kan komma ner lite i hastighet med armén. Nej, det är lugnt. Jag ökar min hastighet. Ska jag ändra mot mig nu? Okej. Nej. Det är något annat. Har jag ingen... Jag är på väg rakt mot... Jag är på väg rakt mot brytpunkt 3 i alla fall. Gör så. I värsta fall så får vi uppsamlas vid brytpunkt 3 inför att vi löper in mot målet. Är det någon body spike på någon nu? Jag vet inte. Fox 3. Fan. Fox 2. Jag tänker i alla fall gå ner lite mer över träden också. Att... Mm. Fox 2. Det är inte en lockande måltavla. Kommer ner lite. Flash! Yes, jag börjar närma mig dig. Toppen. Helvete! Jag har slut på vad jag bara kan kvar. Jag är bingo. 300 meter nu, nästan. Ni kan alltid landa på Krymsk. Jag är 5000 bränsle. 5 mil kvar till målet. Men nu är det slut. Nej, där. Oh, shit, det är någonting där. Som ryker min kanin. Splash. Inte någonting klockan 9, men det är...
5000 är det för lågt. Det är möjligt att jag har bättre dator än vad du har också. Det kan det vara som renderar det bättre. Alltså jag har ju också max visual range på högsta också. Ah, det har nog inte jag ställt in än. Att, jag borde passera din... jag borde passera din klockan 9 snart. Gunskill på mixet. Nej, inte. Jag ser inte. Airfix på radarn. Men ingen bandit. Där ska jag se, där har vi någonting. Det ligger på 350 meter. Okej, vi gör så här helt enkelt. Vi kör individuella anfall. För jag tror inte vi kommer kunna vidarehålla. Vid brytpunkt D så bryter du målpunkt 4. Och anfaller fritt. Bandit. Anfaller flygfältet. Okay. Kommer du till undsättning. Okej. Okay. Jag är i efterhand, så jag kommer nog få anfall senare. Jag har redan skadat han med kanonen. Byta till brytpunkt 4 vid trean där och sen så bara gå in på den. Den är bra det. Har vi sällt på honom? Han verkar... Nej, vänta. Vad har vi där nu då? Nej, nåt. Och håll utkik efter fientlig jakt, därför att de lär... Han är... De är efter oss. Träffar han? Mm. Okej. Okay. Har vi 25 km till brytpunkt 4? Ja, jag har ungefär samma... Ja, men det var det rensat här, va? Hur ser det ut för er, Vision Airfix? Är ni på väg tillbaka, eller? Jag är på väg tillbaka, för jag är bara ner på 1500 pounds och soppa. Ja, jag har lite mer kvar, men jag har typ rätt lite kanonskott kvar och inga missiler, så jag får bege mig tillbaka. Jag kan... Formera upp på mig så kan jag täcka dig. Men vilken... Jag ser någon framför mig, jag ska se vem det är. Buddy, eller Reagan menar. Reagan på någon. Ja, yes, det är jag. Jag har visuellt på dig, Fulmars. Fortsätt bara så kör du först. Airfix, vilken styrpunkt går du mot? Vilken är här? Ettan. Vision, jag kommer efter dig. Ja. Kom ihåg fällparametrarna. Jag har en rakt framför mig här som jag tänkte att jag kan ta med min sista robot. Du behöver inte bry dig om bombspridningen. Ta en tät spridning så tar jag helt enkelt. Bara standardspridningen så tar jag helt enkelt den maximala spridningen. Jag har tagit på 10 där nu så att det... Ja, jag körde 40 så jag tänkte att... Mm. Tack, hur mycket bränsle har du? Jag har 6,5 tusen. Ja, jag ligger på... 4,5. För mig är det mest vapenbrist. 400 meter och nu... Ja, en sidewinder. Jag tror jag har alla skott. Nu slog den över här. Nu ska vi se. Fyran ska vi ta. Jag glömde ratta in hur många kanonskott jag hade, så jag vet. Akt på oss och Fox 3. Sväng mot brytpunkt 4. Nu går in med max fart. 30 km till brytpunkt 4. Yes. Ja. Starta musiken. Svängen här. Okej, du kör förbi där i Vision, så gör en rundpall. Jag har en förboll med MiG-21 där som någon får ta över. Fullmål går med full kraft. Jag har visuell på den. Jag kommer dit. Jag tror jag fick skada honom. Som 3 med den. Ja, det är någon som fick. Jag... Fan. Zone 5, baby. Jag ser honom, jag är på väg. Ja, jag får också såna här skakningar nu. Det är nog jävla... Det är romisk, va? Det måste vara någon jävla bugghelvete. Han ligger på min sexa. Han brinner, va? Eller han ryker kraftigt istället. Vi är typ 10 innan ska bort, vi är på väg. Jag kör full ABK. Ja, han fick mig. Nej! Vi får hämnas helt enkelt. Ja, vi får göra det. Fan. Hade du en sticka kvar, Vision? Ja... Jag har fältet, fiendens fält rakt fram. Fiendens fält rakt fram. 10 km. Fick två jävlar i alla fall. Zon 3. Fan, den vill dyka. 5 km. Ska man så visuellt på fältet, tror jag.
Det har du. Har du kontakt med fienden, Vision? Jag har visuellt på han som ryker, ja, men jag verkar inte svärma med. Det är en big shot. Går ni mot landningsbanan? Ja, jag ser dig. Upp i molnen. Fäller. Jag har kontakt med en under molnen. I crashed. Fan, så gjorde jag det? Du träffade din egen bomb. Bomber iväg. Fan. Aha. Jag hade tur, för jag flög igenom dina bomber. Skit, jag är förbann mig 21 och min kanon är upp till slut. Uh-oh, jävlar, en till alltså. Jag är vid sjön. Vid den stora sjön nu. Jag har fattat. Jag måste släppa den här. Upp till östra sidan av stora sjön. Jag är på väg åt det hållet. Jag kan inte bibehålla min nuvarande fart ända dit. Så påräknar inte nödvändigtvis hjälp från Viggen Flight. Men Viggen Flight har ställt bomber. Målet är att anse urförstört. Tappat en AIS. Jag baggar ut. Jag går lågt och snabbt så in i helvete nu. Gör det. Och du kör av någon anledning. Fäller extern last, fäller tank. Jag föreslår att du också drar dig hemåt, Vision. Du är helt oskyddad nu annars. Ja, jag är det. Ja, jag gör det. Jag går hemåt. RTB. 2700 bränsle. Tjuren har fällt all onödig extra vikt och går ur exfiltrerar området på maxmil. Låt oss skrämma lite sovjeter med ljudet av frihet. Vision 276 för 64. En appa. Jag tror jag kom undan. Jag har ingen varning längre. Nej, du är clean. Jag tror jag var uppe och touchade min övermacka 1,5 där tag. Jävlar, jag har gjort lite bränsle för mig hinner hem. 276 för 70. Airfix, hur ser situationen runt mig ut? Jag skulle svänga 248 om jag vore dig. Vi har brytpunkter av en anledning, så jag undrar mer om det finns en där i området. Du har en MiG-21 som håller på att komma in framför dig nämligen. Okej, okay. Saken är den att det finns fullt med manpads här. Börsen är avsedd att ge mig en säker korridor åtminstone fram till sjön. Så. Det är inte så att jag leder in dig på en manpad, utan jag leder dig mellan manpads. För nu är du rakt på väg mot en manpad. Okej, kurs. 240. Jag flyger precis på de motorerna. Jag tror jag fick slut på bränsle i OPS. Nej. Jag försöker landa på en landsväg. Oj. Vänta, jag har visuellt på någonting. Klockan 12. MiG 79 för 11 miles. Jag ser honom. Jag ska se om jag inte kan skrämma iväg honom i alla fall. Jag hade i alla fall en typ 6-filig motorväg att landa på när jag var ute och flög Tomcat häromdagen. Jag hade 2000 och sen så stack jag från MiG-21 och helt plötsligt hade jag slut på bränsle. Shooter feet wet Krasnodar. Just det, de stannade. Undrar vars tankplanet är egentligen. Det är nog alldeles för långt bort. För mig också. Där ligger det bra. Ha tålamod nu så att du kommer nära så du kan... Jag hade tänkt det. Alltså. Gå med in bakom honom eller? Ja. Ja, det här har vi. Det är ju fordonstrafik på vägen nu. Han är på väg, så att säga, din höger. Jag ser honom. Jag saktar in. Så jag måste se honom eller han igen. Nu har du ju en massa... Boxstup! ...varningstid. Håll i bort då. Nick honom. Bra. Jag svänger hem mot över Krasnodar. Lastbilen då? Ja, nu dör jag. Nej! Jag hade inte varit på lastbilen så hade jag klarat det. Men jag satte ner den snyggt i alla fall. Ja, jag såg landningen. Jävla lastbil.
Jag tittar på luftstriden. Tänkte den där ska... Ja, bränslestatus... Vision. Det är lugnt. Det är 2200. Det är lätt. Kan dra av lite mer. 280 grader för en appa. Nej, jag tänkte att jag hade 2000 pounds kvar och fuel for days, sen glömde jag bort att det är det jag en gång. Ja, jag var nära. Hade stängt av EBK när jag hade 2000 pounds så hade jag kommit tillbaka till startpasset utan problem. Men jag gjorde inte det. Ja, men det är så här, man kan köra omkring i den där en F-14 hur länge som helst. Så länge och, du inte har EBK en gång. Ja, precis. Sen det är lite som egen. Ja, det var kul. Jag tror det blev en del kills med den där. Fyra stycken. Nice. Ja, ni gjorde ju ruskigt bra. Det värsta av allt är att uppdraget var buggat, så det var både lättare och svårare än vad det borde ha varit. Fischer fick en kill. Saken var den att de där F5-orna var aldrig meningen att överleva. De var liksom, de var scramble för att fixa något helt annat och det visade sig att av någon anledning så fungerade inte uppdraget som avsett där. Vilket gjorde att det blev en gigantisk furball redan från början. Och då så tog de sig in över säkerhetszonen över Maykop. Och det gjorde att Maykop skickade upp sina jaktplan innan de egentligen skulle ha gjort det. Så ni mötte lite mer än vad det egentligen skulle gjort från början. Tanken var ju att det skulle finnas två faser. Där ni eskorterade in oss från början och där vi sedan fick hjälp på väg ut. Och istället så blev det liksom... Istället blev det världens jävla största furball. Ja, vi klippte ju 8 plan totalt tillsammans. Det är inte illa pinkat. Det är nog lite för sent för att gå igenom TACU, men jag kommer se till att folk kommer ha den om de har fått den på annat sätt. Tror mina 4 kills var 3 sidebrand och en guns. Men jag lyckades alltså flyga in i mina egna bomber, var det du säger, Jonathan? Ja. Det verkar så, och det är faktiskt... Jo, men jag såg... Alla har gjort den saken också, så du har ingenting att skämmas för. Ja, okej. Okay. Ja, vad tror du, Vision? Kommer du hem? Ja, jag landar med så lite bränsle så att, oj. Ja, jag glömde... Den glömmer jag inte bort, alltså. Jag hade bara 900 pounds när jag... Jag trodde jag var safe där och på väg hem. Sitter jag överväger en break eller vad? Jag vet inte fan, jag kanske blir nedskjuten av en... Kan jag kolla i och för sig var det står. Vem är det som är ute och taxar på gräset? Det är jag som är ute och taxar, jag taxade fel. Stanna inte på helvete för då kommer du aldrig igång igen. Nej, det tänker jag inte göra. Oj då, nu är bingo. Ja, men jag har ju fältet till sikte. Det var upp när du kommer ut på asfalten för att få fart som in i helvete igen. Jag vet. Jag tänker svänga ut mot vattnet helt enkelt och ta mig åt det hållet. Jag landar från vattnet. Är du på väg att landa? Jag är också på väg att landa. Jag är inte på väg att landa. Jag är långt borta. Du har fältet. Ja. Jag tänkte bara förklara varför jag håller på. Yeah. Eller ja... Sjöfågeln får nog ta stanna där först. Mm. Jaha, så sjöfågeln plockade ett nytt plan? Ja. Tänkte skulle hjälpa till om det behövdes, men jag står stilla här nu på... Alltså, det finns dessvärre inte så mycket mer att göra, men... Nej, jag vet. Det var en övning jag startade upp om inte annat. Precis. Fan, till och med en liten sidewinder i obalans, det är helt galet. Ja, det är samma här. Jag har ett nästan rent flygplan förutom en sidewinder. Den sidewinder gjorde att jag var tvungen att renflyga flyg. Nej, jag gjorde en chansning med min loadout idag. Jag tog 6 stycken AMRAMs. Mm.
det var kanske inte så jättelyckat, för jag vid några tillfällen. Det är väldigt roligt att du valde den loadouten i ett uppdrag där Sideminders verkligen var väl. Ja, men det är, men ta bara Amrams, lät som en bra idé fram tills man hamnar i Furball. Ja, men Amrams är inte så jävla dåliga på nära håll heller. Nej, det, man ska inte underskatta dem. Men man behöver ta ut avståndet lite. Ja. Jag tror också att Airfix lyckades skjuta ner en blow, men frågan, jag vet inte vad det var. Nej, inte, jag har inga minuspoäng. Alltså, det är surväder också. Men kan du inte stänga av den civila fordonstrafiken i framtiden, så finns det en chans att vi lyckas landa på vägar om vi vill. Det är så tråkigt om man vill sätta och sätta perfekt, så kommer det en jävla rysk lastbil. Vi befinner oss i ett mitt under ett inbördeskrig, där den gemene man i princip bara, whoever wins we lose. Så, nej. De tänker fortsätta åka. Ja, men hade de betett sig lite logiskt, som typ bromsa eller väja om det kommer ett stort flygplan på vägen, så hade det väl funkat. Men det gör de ju inte. De kör ju bara full fart rakt i. De är ju liksom, de går ju inte att skada, men de skadar oss liksom. Ja, men alltså de tänkte bara, schysst, den är realist, om de ramlar igen. Ja, vi knyter på sig pannbandet med den röda fläcken och sen kör de. Sen skulle jag också kunna titta på bränslemätaren lite noggrann, men det är svär detaljer. Alltså, bara så landar framför mig, var Vision? Yes. Du kan ju alltid starta och öva på en landning. Du har tid att göra det innan jag ankommer. Ja, du kan köra ut på banan nu. Vision är snart av. Känner ingen press, Vision. Ja, men fan, du är ju ändå någon bana, men en Viggen kräver bara 500 meter startsträcka. Ja, precis. Han kommer sticka över mig, så. Nej, jag är av. Nej, det är lugnt. Jag står stilla här. Nej, men det är bara att ta banan. Ja, ta banan. Jag är av nu. Okej. Okay. Faktiskt rätt kul att öva på kortsträckelandningen med Viggen. Det är väldigt likt hur man kommer till tangaf, tycker jag. Tycker jag i alla fall. Det ska anfalls vinkel i sliden. Så nu startar. Du har en friendly din klockan 2. 6 nautiska. Day shooter. Okay. Du har en... Det är en F5 som antagligen försöker landa på den där basen som ser ut att ha... Men eftersom ni ligger på ungefär samma höjd, så kan det vara bra för dig att veta det. Ja, jag har koll på honom. Bra. Nu fick han... Ja, vänsterstället kom alla in. Nej, precis. Det var som... Det där har vi fått några gånger genom att få snedbelastning på det. Då är det bara att du lär dig landa mer också. Just det, om du inte visste om det. Viggen har en freestyle i cockpit. Okej. Man lägger in sina egna ljudfiler och så kan man spela upp dem i cockpit. Och jag har ju dessutom varit nördig nog att dels lägga in tidstypiska låtar, men också försämrat kvaliteten på dem så att de låter som de kommer ur dåliga högtalare. F14 har ju samma sak, fast då har du ju Meteor-soundtracket. Alltså man kan byta ut det också, vill jag minnas. Ja, du kan lägga till. Ja, absolut. Du kan lägga till precis som på Viggen. Om du vill landa, så föreslår jag att du nödfäller bomben av det, för det är lite onödigt när man har skadat ställ. Det är lite dumt. Och det har du på din högra sida, så finns det på de här, en av de här konsolerna som sitter lite längre upp. Där finns det en som heter nödf under ett lock. Okej. Okay. Så först så klickar du upp locket och sen så klickar du på knappen. Kan
bara se, nu har jag... LS, är inte det våran gamla, är inte det våran bas? Jo. Varför vill inte... Testa, tryck L istället, för L är, det ska stå L uppe vid waypoints. L är ju starten och L är landning egentligen, sen är de också samma sak. Men om du nödfäller allt det där joxet tar under vingarna så kommer det bli lite lättare att flyga, tror jag. Det ser lite tungt ut. Ja, du har god smak i att sitta och lurka över musiken, Berat. Intressant nog, musiken som jag använder är inte originaltracken, utan de är, det här har jag säkert berättat tidigare också, men de är tagna från Sikt av stjärnorna volym 2. Därför att majoriteten av dem lyckas nämligen komma undan copyright filter, vilket är väldigt annorlunda. Jag tror det är vandraren som fastnar i copyright filter, men det var tydligen därför att de faktiskt använde den äkta instrumentalen, men det låter inte så viktigt. Väldigt intressant. Shooter... Ja, jag ser banan. Shooter kommer in för landning. Väl ute. Operator. Jag hittar inte den där nödfäll bara. Högra sidan. Yes. Så har du det sitter som konsoler på själva väggen. Japp. Där långt fram på en av dem så finns det två plastlock med en knapp, svart knapp under. Ah, nu så. Nu det. Så den ena är för last och den andra är för tank. Du kan ju i princip trycka bägge. Så, där fick du bort skiten. Så. Nu har du ingen tank längre, så nu får du tänka på soppan också. Men du ska inte ha för mycket soppa. Nej. Shuru kommer in för landning, bara så att ni vet det. Så jag behöver också tänka på soppa. Jag anser mig ha lite företräde på den punkten. Sjöfågeln, om du svänger 207 grader. Så. Eller ja, kanske 180. Jag misstänker att nomineringarna till Callsign kommer bli guld i alla fall. Du är på väg åt helt fel håll om du ska tillbaka. Jag försöker komma runt. Det intressanta är att jag misstänker att det var lite en blessing in disguise att... Han blev försenad, därför att annars hade vi flugit rakt in i den där furballen. Det tror inte jag hade varit hälsosamt för oss. Ja, vi hade lite att göra då. Ja, vill du ha mig på 180 sa du? 188, 190. Det är nog bra. Okej, okay. Kommer runt i det. Aningen mycket sid. Det är så jobbigt när han inte är tangaf. Det är så svårt att sätta till flygplatsen och gira runt. Titta, ett tåg! Ja, tänker sig det i DCS. Du får nog ta svänga lite. De har ju seriöst någon i teamet på ED som älskar tåg. Ja, det har de uppenbarligen. Jag måste skaffa en track IR. Nej, går inte. Det finns väldigt billiga alternativ, så du behöver nödvändigtvis ha liksom en äkta track IR. Så... Aj, det var lite väl. Det var shooten igen. Nej. Ska vi se. Tror du kan ta första vänster? Ja, jag ser den. Du kan lägga dig sjöfågeln, du kan lägga dig på 170. Då
har basen din klockan 11 ungefär nu, men om du får fortsätta den här kursen så kommer du ut över. Men... Frågan är hur mycket bränsle du har kvar nu, för du har kört Epica rätt länge, va? Jag kan släppa ner lite. Alltså om han störtar på grund av bränslebrist efter att... Ja, hur mycket att... bränsle har du, Fulmar? Jag vet inte vad den står på där, 10... Jag tror min trim är lite off här också. Den är lite står för... den på 10 så har du 10% kvar i 3. Nej. Är den uppåt eller neråt? Den är uppåt, den är... Ah, fan, jag håller på att flyga ut över havet här. Ja. Vad är klockan på din bränslemätare? Den randiga står på 6 DO. Ja, men det är slipsnålen. Den berättar för dig hur mycket bränsle det... Ja, men den stämmer ju inte eftersom vi inte kör efter waypoints nu. Nej. Så den andra står på... 30. Okej, okay, men dra av gasen nu för du behöver inte ha så hög fart. Du har flygplatsen in klockan 9 nu. Flygplatsen ligger 90 grader. Typ. Okej. Okay. Åt andra hållet. Mm. Det borde faktiskt bli enklare att flyga när du fyller ut ställen, för då borde du få balans i Dragon. Nu trycker vi ut dem. Just nu så flyger du med ett ställe i vinddraget så att säga. Mhm. Nu är alla ute. Och så dra av gasen också, du behöver inte hålla... Så... Ska ligga runt en 500 km i timmen kanske räcker. Ja, okej. Sen kan du ta panelen där du har på nav. Den kan du föra allra längst till höger. Just det. Alltså, mina landningar började bli bra när jag lärde mig ju att använda den, att Viggen har ett system för att kalkylera landningarna. Och sen så var det i princip bara put the dot on the runway. Mm. Nu svänger du 52 grader så du kommer in på basen. Vill du, så kan du dra ut reverseringsspaken också om du inte gjort det. Mm, det ska jag också pilla ut. När det väl börjar bli dags. Det kan du göra nu. När du ser basen. Går... Ja, just det. Nu ser jag till med basen också. Fasen. Ja. Det går rätt fort så du kan dra av gasen. Ja, ska vi göra. Det går väldigt fort. Mm. Om du har mappat, kan du fälla ut luftbromsen? Nej, det har jag inte gjort. Däremot har jag slagit till autofrotten nu i alla fall. Okej. Okay. Ska vi försöka få till. Jag tror nästan du får ta och gå in över fältet och sen göra en brytning och så gå runt. Du ligger väldigt högt. Mm. Vet du vad en brytning är? Svänga runt ett sväng för att... Precis. Sen ser du, du har ju den här flight vector-symbolen. Mm. Jag antar att den är lite trasig just nu, att du har vingarna och så ringen och sen har du fenan. Är någon den är högt. Den, när du har rätt fart så sitter den fenan fast och vid just det. Flight vector. Det har jag förstått också. Är den hög så är det fel, är den låg så är det något annat fel. Precis, då är du för långsam. Mm. Och sen har du ett streck i horisont, precis under horisonten så har du ett streck med en punkt i mitten. Ja, jag kan säga som säger, jag flyger på ånger nu. Få inte slut på bränsle vad du än gör. Ta ut lite höger så du kan komma runt i vänstersväng sen så kommer...